Det här är Katalins soppslev och det här är Katalins gulaschsoppa. Ja, det har alltid varit populär. Ja, och det här är alltså Katalin. Men det här är ju ingen matlagningshistoria, det är musikhistoria. Och ja, Plura från Älvkvarn har fått äran att berätta denna historia. Allt började 1984, ett händelserikt år. Inte minst att Café Katalin öppnade på Svartbäcksgatan 19. En möjlighet för lokala musiker att visa upp sig. Ja, det fanns inte så många ställen att spela på då. Ryktet spred sig snabbt. Och snart kom storheter som Monica Zeta. Hon spelade till och med in en skiva på kaféet 1989. Det här är Katalins körkort. Och det här är Katalins Wunderbaum. Ja, det har blivit en annan tur till Arlanda för att hämta artister. Även vid sån här väder. Sen kom internationella stjärnor. Men det har inte alltid varit succé. Nej, visst fanns det stunder då jag höll på att ge upp. Ja, det var för jävligt. Kanske var det i dessa stunder som medarbetare, vänner och gäster kramade om Katalin och sa att det här kommer att fixa sig. Fina Uffe. Vi bråkar och jag sa, stålarna är slut, du får inte betala mer musiker med cash. Och då säger han, han alltid drog på näsan sådär. Och då säger han, jag har ett jättegrymt band på gång, Kattis, kom, ska jag visa dig. Och så börjar han spela. Ja. Så var ingen prat om pengar mer. Det är liksom, det var det. För många kanske var det tillräckligt att skapa ett ikoniskt musikhåg, men inte för Katalin. År 2000 öppnades Katalin en All That Jazz i Östra station. Och Uppsala fick en ny samlingspunkt för musikälskare. Glorias 50 plus disco blev en succé och Lalle fyllde lokalen med medsjungande 10-åringar. Och självklart ville även vi spela på Katalin. Jag ljuger inte om jag säger att jag spelar upp mot 50 gånger på Katalin. Lite ljuger jag kanske. Försöker man summera alla dessa år är det nästan ofattbart. Massor med bra musik. Jättemycket gujars. Ja, folk gillar öl. Och Kungliga Musikaliska Akademiens främsta utmärkelse. Katarina Katalin Vargas-Smith tilldelas medaljen för tonkonstens främjande för sin enastående insats som outtröttlig främjare av den levande musiken. Ja, jag höll på att coola. Utan Katalin hade Uppsala och Sverige blivit väldigt mycket tristare. Per Daleus, Uppsala Nyheter, skrev: ett lyckorus fyller mig med värme. Och jag är helt övertygad om att jag inte är ensam om den känslan den här kvällen. Ett stort tack från alla oss artister och fans. Tack Katalin. Katalin, tack för allting och framförallt för gulaschsopporna. Hej, Anders här. Tack Katalin för allt. Hej Katalin, jag vill säga tack, tack, tack till dig. Tack för alla åren. Tack för värmen och välkomnandet. Tack för scenen. Tack för maten. Tack för allt. All kärlek till dig Katalin. Lycka till, vi kommer sakna dig. Hej, jag heter Erik Gadd och jag säger tack Katalin. Hej, Pet heter jag, rappare. Jag vill bara tack Katalin, tack för allt. Hej Kattis, Victoria här. Jag älskar dig. Lycka till och jättestor kram. Mua. Tack Katalin, du är bäst. Toodaloo från Trumbjörn. Tack Katalin, grymt ställe. Hej då. Tack för all kärlek Katalin. Hej Katalin. Här är Nisse Langren. Och jag skulle vilja tacka dig för alla fina år som du har gett mig och alla som jag har spelat. Det har varit fantastiskt. Jag hoppas nu att du får en fin tid efter att du har slutat att arbeta så hårt som du alltid. Kom ihåg att jag älskar dig.
Ha det bra. Hej då. Hej Katalin. Tack. Från Peter Lind and the Cabaret Band. Katalin, min hjältinna. Jävlar vad mycket roligt vi har haft. Och Katalin, med alla luncherna, 4 stycken. Och hur mycket fisksoppa jag har ätit? 378 portioner. Och jag vill äta 378 portioner till. Minst. Du är bäst och har gjort så mycket för Uppsala. Jag kan kortfattat säga, jag älskar dig. Puss. Katalin, Katalin, du är ju så fin. Svartbäckens rödaste ros. Du skapar ett hus med mat och musik, med rock och med jazz och med blues. Katalin, Katalin, du levde ditt liv kring grytor och glädje och sång. Vi ger dig vårt tack, ja vi ger dig vårt tack, vi som spelat hos dig någon gång. Tack Attis.